Hallå bloggen. Jag är precis på väg upp från våran strand. Och jag andas lite andfått för att jag går i en lång backe som leder ner till våran badplats. Och här på denna stigen brukar ringla över massa ormar. Så att jag måste kolla ner på den också. Ikväll har jag fiskat lite men jag fick ingenting. Det var en som nappade faktiskt. Men som släppte. Så nu ska jag upp till stugan och äta kvällsmat. Där ser man den, kanske. Ja, lite lätt. I alla fall, imorgon kommer jag åka hem. Och imorgon så börjar mitt vardagsliv. Och det blir kul. Det är jag lite taggad för, så. Allt skönt när man är ledigt, för då får man massa idéer och tankar. Som man kan sätta till verksam. Titta, där är vår stuga. Och ja, det blir kul i alla fall. Ja, det var en hälsning från mig. Hej då bloggen.